Hello! In this episode we are going to do something completely different. We are going to visit a school ship and take part in some drills. We were at anchor in Portimao when we were boarded by 5 naval officers. Welcome aboard. Thank you! Swedish vessel HMS Falcon. We were invited aboard the Swedish Navy school ship HMS Falcon to join them while they were doing some drills. Of course, we could not say no to such an opportunity. We created this episode so that you can get a glimpse of HMS Falcon and what it's like to be aboard. All the filming was approved by Commanding Officer Thomas Falk. We thank Thomas and his crew for this opportunity and fun experience. Why are we up this early? Because we are going out dinghy to the Swedish Navy's boat Falcon. Lovely morning. And it's going to be exciting because now I can see that our escort is on its way. Hello. Hello. Sure. Lovely weather. Super. Thank you Super. for giving this. Yeah, we ordered it yesterday. Yep. Well done, splendid. Linda var ja. Hon gör ju jättebra utbildningsfilmer. Hon är ju, men det är ju Hon är hennes grym. grej. Ja. Tackar vi så. Tack så mycket. Kan hålla i den så växer. Tackar så mycket. This is Mr. Pilot. Welcome aboard. Thank you. Swedish vessel HMS Falcon. Thank you. We are happy to be here. Perfect. Okay. What can you tell me about the vessel? Yeah, it's we have two of them. This is Falcon, and we has one more the same. It's called Glada, and we are built 1947 in Stockholm, Sweden. They are built as a training ship, and we still use them as a training ship. So it's a school ship, classroom at sea, you can say. And I like this classroom. yes, thank you for that. Try to keep it in a good shape. And also try to do good education in seamanship, navigation, leadership. So now we have both cadets and people from the college, civilian people, 17 years of age, some of them. But the mix normally uses very well. So Right. And how many cadets do you have? 12 cadets and 7 from the high school or gymnasium in Sweden, it says. Yeah. We can take up to 26 trainees. Permanent crew is 12 or 13, depending. Sometimes we have a ship stopped or when we are more heading south. For how long is such an education and training going on? From 10 days up to 4 weeks. Okay. Depends on what kind of training we do. And, I bet that is a great experience for someone in that age. it is. It's memory, and hopefully they learn. What's the kind of tasks that are given? When they have been on board for some time, then if they are cadets, we try to teach them how to stand 1 meter behind and tell other people what to do. So that's as a military officer, that's what we do. We tell people to do something, and then you have to earn the skill, learn the skill to do that. So that's one purpose with the ship. Try to teach how to lead other people. But first they must know what to learn out. Yes. So you teach them navigation skills and Yes, and also navigation. handling of the boat, of course. And most ship have some kind of watches, and then if you're new, then you must learn how to do watch for 4 hours in the night, with the helm and to watch out, and we have one person as a
look out if someone would fall overboard. They should know how to handle that. Rescue, yeah. They do rounds in the engine room and do vocabulary. You must learn the language of the sea. Which is not so easy. No, it depends. When you're new, then there is many words you need to teach it. But we use it all the time, and we have theoretical lessons, and we have, of course, practical lessons. And then they need to learn how to anchor, how to take up an anchor, how to lower the dinghy, and how to row the other boat. Yeah. And all normal purpose that makes the ship works. We clean. Cleaning is an important task. Yeah, it is. Yeah, it is. Having a ship. And then, of course, we work with all the sails. When we put them up, people need to work together, and that's also something to train. But it's 163 square meters, our main sail. Yeah. So when it's up and there is some wind, then it's kind of big. So you can imagine. That's also why we are at sea to experience different kind of weather, waves, and see how the impact is if the wind picks up. Do you have any kind of collaboration with the countries you visit? Yes, that's also a purpose we have as a ship. So we are at the disposal of the Swedish embassy in the different countries. So now then we have some meetings on board this ship, maybe an ambassador or a consul or a defense attaché or something to invite people, and then we use this as a platform for meetings. So you can talk a lot about the impact and the forces when, I guess you have been to see when the wind picked up sometimes. Yes. Yes. Try to avoid it, but it do happen. Everything gets more difficult. The boat is leaning, and you need to learn how to Grab on the ship. it. You can learn it when it's one thing to talk about it, but you need to experience. One hand for ship, that's a good thing. That's a good rule. Let's cut the interview here for a moment and check out when the crew pick up the anchor and take a walk around the deck before we continue to talk about the exercise for the day. They are picking up the anchor. It's kind of heavy. Räcker vi loss med botten, den är tung. Hänger på vevan lite grann. This is a kind of morning gym. Anker upp i vattenrumpan! De plockar ju ner men jag ska inte ta det på den här. Jag ska säga. Den ska med. Kristin, ta gösen med eventuella. Du fick lite mer erfarenhet av Ankarerfarenhet. Jag gör styrbordsankaren för största ankring därefter återställ och dropp. Anders, This is fun. this is fun, yeah. We are preparing the ship for going into harbor. En tredjedel upp. En utkiks. Det är förtoppen då. Ja, Och sen... Den Up there. har ju inte jättehöjd. Jag är ju lite... But that's fun. Please try. Jag tycker att vi ska sitta på längre.
många? Ja, det är ordentliga grejer de har. 100 ton. 200 ton. Och hur lång är den? Hur lång är den? Eket 40 meter. Okej. Mycket segel bär ni. Ja, det är 163 stolar. Det är väl ungefär 90. Så har du 3 försegel då. Ja, just det. Så har du 2 toppsegel. Ja. Som är på en 40-50 mål. Och sen Ja, kan du 400. Ja, 600. 600. Du sätter upp allt så kan du ha Fisherman emellan masterna. Ja, just det. Så det är runt 600 kvadrat. 600 kvadrat, ja. Storhet. Och det svaga vindar så är ju risken att det är ju ingen båt för oceanerna egentligen. Nej. Du har en gaffel som är Nej, precis. Den far och vingar far. Dyningen gör ju att... Ja, den slår, ja. Och är det då svag vind, då har du den slående hela tiden. Och då blir det nöt ut och Ja, allt. nöter upp allting. Så det är ett mischmasch hela tiden man får, men det är mycket segel att välja mellan. Så man Ja. kan ju reglera. Trimmare som det passar, ja. Men ni har liksom all modern utrustning som man brukar ha, navigationsutrustning och allting sånt. ENC-klass, att vi kör papperskuppor bara för utbildning och lite sånt där. Ja. Okay. And now you work with the mooring lines, prepare the planter. Yeah. Youth sir, he's kind of new on board, second week he will do the mooring now. As the planning officer, safety officer. We more with our starboard side because when we reverse the engine, our stern go and start. And we have outgoing current on the river, and then it's more normal procedure to more against the current. Okay. So it will be port side, not so often, but this time. So a special mooring exercise A today. little bit, because when you reverse, the And stern will go the wrong side, so you have to have a low speed. yeah. And in Sweden we don't have as much current, so I guess that is something. It's one thing we learn when we are south in the winters. We have been south since 2006. We're glada med Falken. Then we experience blue water, the tide and current, as you say, and the squalls and everything. We have here more south. And here you are at anchor, I We are think. soon passing by Frida. Yeah. Yeah. So what? check it out. We will have some mooring exercise now. And, see Okay. how it goes. Oh, it goes, yeah. Jaha, Frida, där ni går. Är inne bakom där. There she is, Frida. Det är lite lurigt. Fören har ju vi fått, vi har ju fäller. Nej, jag har ju bara extra. Ja, ja. Så du Jag får... seglar med när man var 5 år folk. Ja, det gör ju inget. Nej. Lagom mellan 3 veckors. Han ger till lotsen när han kommer ombord. Det har alla fartyg. Ja, just det. Tala om så han vet vad han har att komma med. Ja. Just är det så. And looks like it's a great crew as well.
I've got coffee as well. Flaggan lite bättre. Inga händer på utställningen. Lägger väl bara på täcket och vill hålla det. Joel. Axel och Joel. Ja. Vad tycker du om att vara ombord? Ja, det är väldigt roligt tycker jag. Ja. Att ha denna möjligheten. Ja. Det är väldigt roligt. Hur länge har du varit med ombord? Ja, men det är ju andra veckan nu. Andra Det är veckan. en vecka till vi kommer till Cadiz. Ja. Då ska jag flyga hem därifrån Då sen. ska du flyga hem. Då Okej. ska jag flyga hem. Har du fått lära dig mycket? Ja, det är väldigt mycket tankar att lära sig och alla segel och vad man ska göra och knopa och så. Ja. Mycket termer. Ja, mycket termer, ja. Och om du skulle ge ett råd till någon som är ett par år yngre än dig, vad skulle du rekommendera dem att hänga med i Falken? Ja, och när möjligheten, häng med Gladan eller Falken. Det är superroligt. Tackar för det. Tack så mycket. Ja. Cadets testing leaders. This is the third mooring attempt they're doing because they need to rotate so that everybody can exercise the different roles. So it's really fun, and I'm so happy that Falcon invited us to be part of this. Our job is to try to keep out of the way.
gott här inne då? Fisktaco. Fisktaco, det låter gott. Now the drill is over and the ship doctor give us a tour inside. So this is the place for the navigator. This little office. And What a surprise to suddenly find our friends from Salsarinde. They had passed by with their dinghy and were invited aboard. Det var här då de högre officerarna, och så är det fortfarande i flottan. Att man har, guldrummet är ju officerarna. Här får cheferna vara, men inte någon annan. Så är det. Och det här är Gunnery's room, alltså guldrummet. Okej. Kanon. Och inte sjövana. Jo, i början hade de inte det. Nej. I början vande sig. Och så småningom blev det så att då försvann ju artilleristerna och då övertog sjömännen det här med att sköta kanonerna. Och då övertog befälet guldrummet. Så det var här då de högre officerarna, och så är det fortfarande i flottan. this is sick, where he takes care of the sick. It's a doctor that is showing us around. So here, he can even operate on board, but not here. Okay. Läkaren och chefen. So stay in those cabins. And where do we go now? Now we go down To living room the living rooms for the crew? for the crew, the cadets. Vad är det för gott? Ja, det är fisk, jaha. That's a little peek into the galley. Hur kvalificerar sig eleverna hit då? Anton, hur kvalificerar man sig till när man kommer ombord där? Hur går det till? Jo, alla kadetter som Blivande officerare. alla blivande officerare ska ha genomfört en utbildning här ombord. Med glada Och för oss som är specialistofficerare så är det 3 veckor som vi ska vara ombord. Ja, okej. Om man vill Ska ha vara fler veckor, finns det möjlighet? Inte enligt mina kunskaper. Det skulle inte gå. 3 veckor och sen är det klart. Ja. Och sen finns det ju taktiska officerare. Deras utbildning vet jag inte. 4. Ja, 4. Den är lite längre. Ja. Och då är man följare alltså? Det är väldigt fantastiskt. Jag behöver tyvärr gå. Jag gör något också. Jag pratade om att det var 3 restauranger ombord. Ja. Vi har varit igen. Ja. Det är de som arbetar på däck och som är befäl då över bossen. Alltså det är jag. That's not the highest officers, but the rest of the officers. And this is the living quarter for the rest of the crew. Ja, och gör man lite sjömansarbete här. Ja, och lektioner hos oss. Och splitsar. Det är klart för det ska göra. Ja, här kan det ju gånga ändå. Och så har vi då hängkojor här. Det hänger hängmattor där. Ja. I kroppen. Ja, just det. Och rödljus har ni, men det var för mycket ändå. Så skärma rödljusen. The crew has stuff in those drawers. And they have a little cabinet and they have sleeping here. And they also have hammocks that they are hanging. And it's also the dining room, so that's where they eat. The tour continues. Man kanske kan spara betalt. De har så mycket folk som kan avsätta den till oss. Inte dåligt. Jag har inte vi ombord. Nej, bor jag då Köpenhamn. Ja, det är samma. Det är samma lakan sen jag låg inne 76. Jag hoppas de har tvättat dem. De är riktigt mjuka och gosiga nu.
Naken, det är samma som när jag låg inne 76. Finnas i min. Ja, jag låg i Armenien, men det var samma lakan där. Almost the same in Frida, at least at places. But we don't have this kind of doors. Men det är så här, skulle du gå ombord där så var det vissa de hade du inte vill gå till. Punkt. Här har du inte att göra. Det här är frysen. Okej. Stort rum här inne. Ja. Håller stor temperatur, 19 grader. Minus 19, ja. Och gå ut nu först. Och du ut först. Däcket, hänga upp allting snyggt och prydligt. Kolla så inte dräller några verktyg eller linstumpar. Vi är ju 2. På 2 personer. One shower. Oh! For the whole crew. For 34 persons. We have 2 for 2 persons. And a cat. This is the shower. The one and only. Kör ni 2 och 2 eller? Och visning. Ja, precis. Det ingår ju säkerhetsvisningen. Okej. Ja. Redo för servering nu? Ja, nu börjar du få ordning på det. Det såg lite stressad ut innan. Ja, Ja, man vet aldrig från det där. ja, ni har ett tufft jobb. Och det viktigaste brukar jag säga. Ja, det säger vi. För på tom mage är de andra inte mycket värda. Det är massa underhållsarbete nu då på vägen. Nu vill jag ligger på den ena båten. Det där var schysst. Nej, jag får ingenting. Så jag Stöttar där med det. Så tjusigt. Bra! I just want to say thank you very much for letting us on board your beautiful ship. Thank you. And say hi to the dog that we very much appreciate his guided tour. Thank you so much. Welcome on board anytime. And thank you so much for the fancy cap. I will wear it with Nice to hear. proudness. Then it was time for us to leave and go back to Frida. Now we say goodbye to the Falcon. And Southwest is going to give us a ride back to Frida Visby. See you. Tack så mycket! See you! Fair winds. Fair winds! Bye bye! Det var verkligen en upplevelse. Och en keps! Och en keps, ja! Vad fina vi blev! Mycket! Thank you so much for watching this special episode of Sailing Frida Visby, and thumbs up always makes us happy. Make sure to subscribe if you want to follow our adventure towards the Mediterranean Sea.